Det ska handla om filmer som är aktuella förstås, och vi börjar med en stjärnspäckad film. Ja, det får man säga. Alltså, det är jättebra skådespelare, men de stora namnen är ju Meryl Streep, och hon blev ju Oscar-nominerad nu, vill jag minnas här. The Post är ju lite och av... Och de stora namnen, du sa två. Tom Hanks och Spielberg som regissör, sorry. Det här är lite av en brasklappsfilm, alltså nu med Trumpland så. Att ta upp en gammal grej. Och återigen har vi en sån här film jag brukar säga, där man går hem och googlar upp vad hände egentligen. För det handlar om Pentagon-papperna då. Bara 70-talet då. Dokument som togs fram av New York Times och inte minst Washington Post då. Därav titeln The Post. Och Meryl Streep är ju kvinnan som ärver av sin döde man då, tidningen. Och vilken väg ska hon gå? Ska hon våga sticka ut hakan då liksom, och verkligen vara med och publicera de här papperna när de ramlar i knät på redaktören då, det vill säga Bradley, Tom Hanks och hans team? Och papperna sa väl att man hade räknat ut att Vietnamkriget är kört? Ja. Men man fortsätter att kriga? Ja, bara liksom manglar in och ungdomar, alltså amerikanska ungdomar som dör där borta liksom, i hela det där köret. Så det är vad det handlar om. Och det här är som sagt classic filmmaking, va? Med mycket telefoner, myntautomater och ringa och kontakter och lite sånt där. Va? Nästan träffas i garage. Jag tror det finns en sån scen också. Vi kan titta lite hur det ser ut. I worked in Washington for 10 years. I've seen these people up close. Bobby and Lyndon, they were tough customers, but Nixon is different. He's got some real bad people around him, and if you publish, he'll get the very worst of them, the Colsons and the Ehrlichmans, and he'll crush you. I know, he's just awful, but he's I... A, Nixon's a son of a bitch. He hates you, he hates Ben, he's wanted to ruin the paper for years, and you will not get a second chance, Kay. The Richard Nixon I know will muster the full power of the presidency, and if there's a way to destroy your paper, by God, he'll find it. Brukar ju vara bra de här filmerna. Ja, alltså, jo, men det verkar som det är väldigt drivet så. Det är absolut väldigt drivet. Och som sagt, man känner bara att jag måste hem och kolla vad som hände. Och så här. Men alltså, det är som du sa, dina bananer eller våra solar här. Det blir tre solar, va? För hantverket och så. Men den biter inte riktigt så där. Det är inte någon av han... Alltså, det är inte, du nämnde ju Spotlight här. Det är inte Spotlight-klass. Och det är inte Alla presidentens män. Det är det inte. Alltså. Så att, tre solar. Men det med redaktionell miljö är svårt att skilja på film. För att dialogen är så... Men i Spotlight görs ju det... Det kan lätt bli klyschigt också. För det är inte så i verkligheten. Ja, nej, men som sagt, trea får den av. Vi går vidare. All the Money in the World. Ytterligare en sån där film du går hem och googlar. Därför att det handlar om kidnappning av Getty. Alltså jag är ju en gammal man. Jag var 13 år. Du minns ju inte alls detta. Nu, Paul Getty? Getty-kidnappningen. Kommer du ihåg? Alltså... Och jag ska ha örat och sånt där. Ja, precis. Ja. Det är ju ingenting, det är ju ingen spoil att du säger det, för de ska ju ha örat på en slut. Men hela den storyn, och det här är Ridley Scott, ytterligare veteran som är i farten då och gör den här filmen. Den här filmen har ju tyvärr hamnat i skuggan av debatt, alltså snacket om Me Too, eftersom det är Kevin Spaceys alla scener utbytta mot Christopher Plummer, som nu är Oscarsnominerad för sin roll. Han är strålande bra alltså. Fick man spela in dem i efterhand alltså? Man fick spela in alltihopa, Michelle Williams, och då var det snack om att Mark Wahlberg och Michelle Williams fick de olika betalt. Mark Wahlberg hade fetare, men han skänkte alla sina pengar till, tror jag, rörelsen där, vilket ju ändå, så han var schysst. Men man gjorde om hela filmen Kevin Spacey, och den var alltså färdig. Filmbolaget hade sett den färdiga versionen med Kevin Spacey som Getty senior. Det finns alltså en version med honom. Så, men nu skippar vi det, nu pratar vi om filmen. Det här är också spännande drama, modern historia om den här kidnappningen om maffia i Kalabrien, där de höll honom fången, skar av örat och begärde massa miljoner som pappa, farfar Getty vägrade betala. Vi kollar. Simply isn't possible. My financial position has changed. Really? I mean, 30 seconds ago you said it was a good day. I mean, I'm not all that bright, but I can multiply as well as you. With oil up as much as it was this morning, you have amassed another fortune. Well, what if the embargo is lifted and oil were to crash? I'd be exposed. I have never been more vulnerable financially than I am right now. Mr. Getty, with all due respect, nobody has ever been richer than you are at this moment. Ja, tänk, han fick alltså, Mark Wahlberg stod en gång i tiden och gjorde samma scen med Spacey. Lite... spacat, om vi säger så. Jag tycker det här är en starkare trea. Inte wow, men återigen en starkare trea. Och ska ni välja mellan The Post och den här, så är inget tvekat att den här är lite bättre. Det tycker jag. Så den ska ni gärna se. Har du något mer? Ja, Todd Haynes, Carol bland annat. Och
Far From Heaven och allt han har gjort. Wonderstruck, som blir lite för mycket konstruerat. En dövstum flicka i 1927 i New York. 1977 en pojke med ensamstående mamma i Minnesota. Och deras öden som sammanvävs inom alltså sån här... Wonderstruck är så här ett fantasifull museidel med två huvudade... Men vadå? Två titelpåker hamnar ja, igen. Som liksom ja. Hamnar så här. Alltså, men den är vacker, underbar musik. Men man känner att nej, det blev inte så magiskt som Todd Haynes ville att det skulle bli. Va? Men det är ganska, vi ska se en längre scen här på just museet som visar hur fint det kan vara. Vi tittar. Ja, det här var utanför museet tyvärr. Men just det är faktiskt det är alltså svartvita delen med flickan från 1927 och så färg de med pojken då. Och den får också en trea då, bara för att den är vacker och att man hör Brian Eno på soundtracket, bara en sån sak. Ska vi också ta sista delen i den här Maze Runner, ni vet den grabbiga versionen av Hunger Games kallar jag den för. Min 14-åriga son tycker de här filmerna är fantastiska. Ja, han kanske, vi tittar snabbt. Alltså, är det inte lite trist med filmer som är gjorda för att bli tv-spel? Ja, eller tvärtom. Det här är väldigt tydligt. Ja, fast de går att titta på alltså. Ja. Ja, jag följer gärna med och kika. Han är yngre. Alltså, min 20-åring bara säger skit. Ja, men min son är ju 14. Ja, älskar det. Klockren i målgruppen. Jag säger, den får en tvåa för som vanligt hantverket är schysst och så. Men alltså, man sitter och tänker, varför gör de så? Varför sitter de... Varför gjorde han så nu? Jag sitter och ställer frågor till mig själv i biomörken. Ologiskt och dumt. Nej, en tvåa till den. Ha, några treor, en tvåa. Ja, en mellanvecka helt enkelt. Jag förstår. Vi tar nya fart nästa vecka.